Tjena på er hörni och välkomna tillbaka till mig och min kanal och en ny vlogg ifrån Grekland. Jag skulle egentligen kicka igång den här vloggen i morse, men det blev lite en speciell dag, eller start på dagen. Förlåt, men jag trodde att min mamma blev fucking kidnappad och el-tisad av en elpistol i morse. Jag har verkligen velat hela dagen, men jag ska lägga en snap-video från det. Men jag tänker att vi kör. Alltså ni får ju ha in mind att jag är helt nyvaken på dessa videosarna. Mamma bara, det är någon där inne. Jag bara, vadå? Hon bara, någon öppnar dörren. Och då, här ska man veta vi nu då. Men klockan är liksom 8 på morgonen. Så jag tittar upp. Och vi har sån här kant. Så då ser jag mamma ramla. Så jag tror att någon kilar bara på. Bara, mamma ramlade in i den där. Men nu i efterhand så är det verkligen svinkul. Vi har alltså den här kanten ifrån sängen. Och mamma skulle gå in och kolla vem det var som gick in i rummet. Så hon gick ner och ramlade ner. Och jag ser det. Alltså jag ser bara det. Och jag tror att hon... jag tror att hon blir bortförd och mördad och dödad. Så jag bara skriker ju rakt fucking ut. Våra grannar undrar nog absolut vad fan som är fel på oss. Men, med det sagt så tänker jag självklart att jag ska visa er rummet och var vi bor. Alltså förlåt, men jag kan inte fatta att jag bor här på det här hotellet. Alltså att jag kan bjuda mig av på en sån här resa är helt jävla sinnessjukt. Jag bokade det här för typ 2 månader sedan och jag tror inte att jag har sagt det till er varken här eller på Instagram. Eller jag vet inte riktigt, jag har ju sagt det någon gång men inte liksom så ingående. Jag fick då en hejdundrande rabatt på det här. För att det här hotellet är helt nyöppnat. Herregud, jag är inte miljonär. Lol, så att säga. Men ni ska få se allt. Här bor vi. Så man går in här. Alltså det är så högt i tak. Så att jag dör. Jag tror verkligen inte ni förstår. Jag vet inte hur jag ska visa för preferens. Alltså, jag är då ungefär 1,70 eller 1,72. Jag har aldrig sett så petit ut som jag gör i det här rummet. Alltså jag vill bo här för alltid. Jag ser så lite och petit ut. Överallt. Och jag älskar det. Alltså jag älskar det. Bara när jag står här liksom. Jag ser ut att vara typ 1,40. Alltså på riktigt, ärligt talat. Men nu står jag ändå på en upphinnad. Så här ser det i alla fall ut. Så att vi har garderob där och minibar. Och sen så har vi vårt badrum här. I mitten med skjutdörrar som man kan dra för. Och här har vi en svinstor spegel med lampor. Alltså det är så mycket lampor i det här rummet. Ni förstår inte hur svårt det är att släcka alla. Alltså det är verkligen ett mission. Men jättetrevligt. Alltså så trevligt. Gör så mycket för stämningen enligt mig. Asnice handfat. Sen så här har vi toaletten. Och här har vi duschen. Den här är också helt orimligt stor. Alltså vem fan har en sån här stor dusch? Det är dock superbra. Folk som har typ och sånt där kan ju bo här också. Vilket är jättenice. Även den här är så pass högt i tak att det tar tid innan man känner om man har varmt eller kallt vatten. Alltså förstår ni? Aldrig hänt innan. Brukar absolut inte vara ett problem i min vardag. Alltså helt sjukt. Och här har vi sängen där vi sover. En jättestor tv. Vem fan tittar ens på tv när man är på semester dock? Men ja. Och sen då, det bästa utav allt, så har vi vår utsikt. Alltså helt magiskt. Nu har solen typ gått ner, men vi har liksom sol här typ hela dagen. Vi checkade in på ett annat rum först, men vi fick faktiskt byta till det här för att det är lite mer soltimmar här. Det rummet innan hade en slide-dörr, men det här är faktiskt en liten öppningsdörr. Och här har vi det. Alltså det här är ju helt sinnessjukt. Förstå att jag går ut här på morgonen. Och det här är liksom min, eller våran terrass för veckan. Alltså, sjukt. Jättesjukt. Men annars då, hej på er hörni för fan. Det var ju ett tag sedan vi hördes. Jag har ju varit i Göteborg och firat studenten och firat studenten hemma. Jävlar vad jag firat. Alltså det känns verkligen som att jag är på ett retreat nu. Och det var så skönt. Alltså den här resan är så perfekt inbokad. Det var typ inte planerat riktigt. Jag fattade inte att det här skulle falla så perfekt. Men det föll verkligen perfekt. Alltså jag kan inte tänka mig något bättre nu än att bara vara här med mamma. Ta det lugnt. Må bra, träna, äta god mat. Alltså ni fattar. Det är för övrigt måndag idag, 13 juni. Klockan är 20.09. Vi kom alltså hit igår. Är det någonting mer? Vet inte. Jag ska färga mina ögonbryn ikväll och göra lite brownie. Tänkte jag, fan vad jag sömmer på dem.
Jo, hallå, just det. Jag är ju för fan på Samos. Jag vet inte om jag sa det. Jag tror bara att jag sa Grekland. Jag och min kille var ju här förra året och bodde på ett jättenice hotell. Och alltså jag blev så kär i den här ön. Alltså jag älskar den här ön så mycket. Jag tycker att stan är så mysig, alla människor är så mysiga. Flyget är lite smidigt, det är nära flygplatsen. Det går snabbt på fan att åka. Allt är bara smidigt. Sen är det kaos på Arlanda, så det fuckar ju vibe lite grann. Men det är faktiskt väldigt bra. Överväntan. Det var värre när jag och Nelly åkte till Kos. För typ, vad blir det? En och en månad sen. En månad sen. Jag kan inte komma på en enda sak som är dåligt just nu. Och det är fan så ovanligt. Och ja, nyp mig i armen säger jag bara. Man ska vara tacksam alltså. Det låter så jävla klyschigt och töntigt. Gud vad jag tänker på att jag är tacksam. Men jag gör verkligen det. För att det är så här, det är inte ofta. Alltså det är verkligen det. Jag kan inte komma på en enda gång det har hänt typ. Allt känns bara så fucking bra. Och det vågar jag knappt säga för att jag är rädd att någon ska fucka någonting. Snälla gör inte det. Men ni fattar grejen. Jag känner mig bara så tillfreds med mig själv och med allt. Och det är så skönt. Jag ska sluta tjata hål i huvudet på er, så ska vi be oss ner och käka middag. Vi ska väl leta efter en solhatt och en solväska. Nej, strandväska. Solväska. Vi upptäckte på planet att mammas är helt trasig. Så det tänkte vi lösa och de har så mycket fint här. Alltså det är verkligen en så mysig stad. Jag har verkligen, alltså varje gång jag åker någonstans så jämför jag det med den här ön. Och jag vet inte om det är för att jag var liksom här första gången utomlands med min kärlek och allting var så bra förra sommaren. Och allting var bara så här. Jag bara svävade på moln. Men det är bara någonting med den här ön som jag älskar. Alltså jag bara älskar den här fucking ön. Jag vill bo här. Alltså jag vill verkligen bo här. Vi har i alla fall hyrt cyklar. Det gjorde vi igår direkt efter vi hade kommit hit. Så jag ska ta min lilla cykelnyckel nu och gå ut till cykeln. Mamma sitter i lobbyn. Så vi ska mata upp henne och så cyklar vi ner till stan. Och käka middag. Jag måste bara passa på att slänga in bilder från lunchen som vi åt igår. Det här var vår lunch för ett år sedan. Och det här var vår lunch igår. Nu ska jag sluta tjata och nu drar vi. Alltså nu smygfilmer jag som ett riktigt jävla creep. Men typ så här bodde vi ju förra året. Kommentera det nere om ni har följt mig sedan dess. För då är ni fan real bros. Alltså ni vet, det här hotellet är så stort. Det finns liksom, där sitter mamma. Jävla kung. Det finns liksom en offentlig pool också. Jag kan inte visa er. Alltså den är så fin. Bara det här liksom, vad är det för sjukt ställe? Förstår också att jag och min kille cyklar förbi det här förra året. Och bara gud, undrar vad de ska bygga. För då var det ju bara tomma skelett. Och nu bor man liksom här. Och här nere har vi stranden med lite solstolar som tillhör hotellet. Och restaurang och sådär. Då kan man ju tro så här, fan så trevlig cykel. Nej. Det blir ingen elcyklar för oss. Ja men alltså du vet, det är så trevligt här. Jag måste nästan bara visa er stranden. Det är så synd, för att jag hade verkligen velat filma med drönaren här till er. Men det går inte, för att det är olagligt för att det ligger så nära flygplatsen. Tyvärr verkligen. Alltså hallå eller? Så jävla fint. Helt sjukt. Ravioli. Ta ut gullig liten nota. Jag dör. Hej gullis. Nej, den har bara ett öga. Åh nej, börjar bränna näsa det. Gör du? Jag vet inte. Okay. Jag är lite snorrabba. Åh jävla bra på mig, jag snorrabba. Jag funderar på att köpa något av de här, de var typ fina. Eller vad tycker ni? Jag tror fan jag vill ha den här. Eller? Här jobbar vi med det vi har. Ica Maxi fryspåse är på. Vi får se hur det här blir. Jag brukar inte göra browlift själv egentligen, men jag gör det ibland. Man bara, vad sa du precis? Men nu har jag i alla fall lagt på permanentväskan. Och fan vad den luktar illa. Ja, jag gör i vanliga fall mina ögonbryn hos Hanna på den franska älskarna. Jag kommer första gången jag skulle göra. Hon bara, nu kommer det lukta prutt. Och jag var så här, ska du bara ner det? Men det luktar verkligen skit. Ni som har gjort det här vet vad jag menar. Jag ska i alla fall, jag måste ju ställa en timer för fan. Ska jag på det här nu i tidermin och sen en annan i tidermin och sen färg. Köpt en hatt förresten. Jättefin var den. Det var den som jag visade på för er. Den är lite beigeare. Kolla.